Här står jag med två hantverkare från Norrbotten som har vunnit ett speciellt hedersdiplom, nämligen regional koppling. Och ja, vi kan väl börja med att ni presenterar vilka ni är. Ja. Karin Nordström, Jokkmokksbär. Och Eva Gunnare som har företaget Essence of Lappland. Vad är det ni har gjort egentligen? Ja, det får Eva berätta. Ja, det är egentligen min ursprungsidé. Och det är att vi har gjort det som kallas för bärläder. Har vi gjort av hjortron och lingon och blåbär. Och förpackat och dekorerat med bärpulver från just Jokkmokksbär. Mm. Så det är på de här torkade banden som är sega och bara fulla av smak. För de blir ju koncentrerade i smak. De är lite sötare också, så det är som ett godis. Och så har vi dekorerat med bärpulver som är kråkbärspulver och lingonpulver och blåbärspulver och gjort vackra mönster. Så då får man en koppling det här med att det är, de ser ut som färggranna band men de smakar som en skogs, ja, som en skogsbär helt enkelt. De är ju verkligen väldigt vackra, men jag förstår att det inte bara band, det är speciella band också. Jo, det var ju det som var lite kul när man då får vara, ja, få inspireras och sådär. Så tänkte jag att nu vill jag ha fram tre olika mönster som berättar sin historia. Så att det är ju, band finns ju i alla former. Det finns ju klädesband och det finns skoband och det finns band som man använder till, ja, till väskor och annat. Och de har i olika områden utav det samiska, ja, hela Sápmi, så har de ju olika mönster som berättar. Som berättar sin historia om sin kultur egentligen. Så att jag vill dela med mig lite grann av det också. Mm. Och du har plockat alla de här bären? Nej, det har jag inte gjort. Men jag har, däremot har jag ju mitt bärpulver har jag ju producerat. Och då är det ju bärpulver utav blåbär. Och det vet ju de flesta att blåbärspulver är en nyttig produkt. Men det här är, har jag ju också bärpulver av kråkbär. Kråkbärspulver är ju minst lika nyttigt som blåbärspulver. Och så lingonpulvret som faktiskt är det pulver som ger det största smaken. Jag är inte så bekant med kråkbär. Växer det bara norrut? Ja, men det växer mest. Det växer med norrut. Och det är det här lilla svarta bäret som växer på ganska mark som inte är så mycket gödslad. Som är ganska fattig gödsla. Och den kan växa, kan bli otroliga mängder. Och det är ett nyttigt men kanske inte så gott bär. Saftigt är det, men inte lika mycket smak. Men jag fick veta när jag kom upp till Norrland för 30 år sedan att om man vill hålla energin uppe när man är ute och fjällvandrar, då ska man äta kråkbär. Men alltså, om man äter blåbär, då får man lite energi, men så dalar det rätt fort. Så det är sån här små tips. Det är de som har verkligen prövat den hårda vägen. Men, ja. Att björnen äter kråkbär innan den går i ide, det är också ett sånt där känt faktum. Vi kan prata jättelänge om kråkbär, för stenåldersmänniskor, alltså när man tittar i gravar, då hittar man ju att man har ätit kråkbär för många, många tusen år sedan. Så att det är ett bär som verkligen är värt att plocka och höja upp igen. Jag förstår verkligen det här med regional koppling, det är ju på flera plan. Kommer de här finnas att köpa någonstans? Ja, jag håller på här nu att utveckla så att det blir lite mer rationellt och tillverka dem. Och även så är paketeringen också rätt så viktig. Men fördelen är ju att det här är en väldigt hållbar produkt som inte kräver kyla och den är väldigt lätt. Alltså du får mycket smak för lite vikt och så. Så det är ju en väldigt perfekt sak att skicka iväg som en present eller en gåva. Så att ja, jag hoppas att den inom en till hösten ska kunna finnas tillgänglig i alla fall. Ja, vi kanske börjar där, men eftersom jag tycker någonstans att lokal, alltså mat som har en regional koppling ska finnas där först och främst. Men samtidigt så är ju hjortron och lingon och blåbär speciellt, det är ju en svensk, det är ju väldigt svenskt. Och man kan ju utöka den här produkten med att göra väldigt många olika mönster. Det kan ju vara, man skulle kunna tänka sig skånska band, man skulle kunna tänka sig att man har liksom bandmönster från alla olika landskap så att man kan hitta sin egen. Så att, alltså, idéerna finns ju. Det var inga brist på idéer. Nej, jag kan tänka mig många som skulle vilja köpa det här, ambassader runt om världen kanske. Ja, så det är ju, vi har börjat. Ja, precis. Så får vi se. Jag önskar er all lycka, verkligen. Tackar.
Tack så mycket.